statsminister Fredrik Reinfeldt, hur tyckte du att kvällens utfrågning gick? Ja, det gick väldigt bra. Vi är väldigt sammansvetsade och väldigt erfarna statsråd som svarar på sina respektive områden. Viktigt att människor känner att vi beskriver också vad vi vill göra. Jag försökte nämna väldigt mycket kring hur vi ska bygga bostäder, hur vi ska få fram fler jobb till exempel. Vi fick bara för en stund sedan veta att Jan Björklund på Svenska Dagbladets debattsida imorgon skriver att han vill återinföra värnplikten. 5 000 till 10 000 ska genomgå 12 månaders värnplikt varje år. Vad säger du om det? Värnpliktslagstiftningen ligger vilande och är möjlig att ta upp om det blir ett allvarligare läge. Men vi ska konstatera att ett skäl till att vi kritiserade det värnpliktsförsvar som också jag var en del av och att det inte var helt användbart, utan det fanns på pappret men det var inte insatsberett. Och vi har sagt att modern säkerhetsmiljö, det kräver välutbildad personal med den senaste uppdaterade materialet, och det är den typ av försvar som nu växer fram och som vi ger utökade resurser till. Men 10 000 värnpliktiga om året, det är inget du ställer dig bakom? Det är ingenting som regeringen har enats kring, utan vi har ju nu sagt att vi än en gång skjuter till 1,3 miljarder kommande år för att säkra vår incidentberedskap, vår övningsverksamhet. Vi är överens om att vi stärker vår försvarsförmåga, och sen kan man då diskutera hur ska det se ut om det blir ett ännu allvarligare säkerhetspolitiska prövningar i förlängningen av det ryska agerandet. Men återigen, då har vi en vilande tvångslagstiftning som vi i så fall kan ta upp och börja använda igen. Annie Lööf, hon fick i kvällens utfrågning frågor om Vattenfall och om investeringar i kol. Hur tycker du att Vattenfalls ledning, styrelse och bolagsledning har skött sig när det gäller ägardirektiven? Jag tror att ska man svara på Vattenfall-frågor, då ska man ställa sig frågan, ska det här vara ett företag bara för Sverige? Eller ska det vara ett energiföretag som finns också i andra länder? Och den historien vi har ärvt är att det är ett stort energiföretag som också är aktivt i flera andra länder. Många av de frågor ni ställer, det handlar helt enkelt om tysk energipolitik. Alltså tyska beslut om att avveckla kärnkraften och istället gå mot mer fossilbränsleanvändning. Det påverkar också det i Tyskland aktiva företaget Vattenfall. Så att vill man inte vara på plats i ett Europa med stor fossilbränsleanvändning, då får man diskutera det som också Annie Lööf hänvisade till. Möjligen att dela upp bolaget och börja diskutera att behålla bara en svensk eller en nordisk del. Och det finns också sådana diskussioner inne i Vattenfall. Det får möjligen ägaren förhålla sig till. Vi är beredda att titta på detta. Men lite grann blir det här en konstig diskussion. För det är som att sätta sig till doms över beslut som tysk regering har fattat om att avveckla kärnkraften och snarare öka sin fossila bränsleanvändning. För det är det som sker i Tyskland, och det är där Vattenfall har etablerat efter beslut som fattades under socialdemokratins tid vid makten när de ledde tillsammans med Miljöpartiet. Till sist då, samtidigt så är väl miljön i Tyskland också viktig för Sverige? Absolut, men det är ju också en synpunkt vi har fört fram, att det här kärnkraftsavvecklingsbeslutet leder ju till behov av ryska gasledningar, leder till ett Europa som både i Tyskland och i andra länder nu använder mer kol. Det är också en följd av den stora förändring som sker i USA, där man då går mot mer skiffergas, och då ser vi att kol snarare förskjuts mot Europa. Så att den svenska utvecklingen är helt annorlunda. Vi ökar på vindkraft, vi blir mer förnybara, men runt om i Europa så är det snarare en väldigt hög fortsatt fossilbränsleanvändning. Och det är detta Europa som tidigare ägare la beslut om att Vattenfall skulle vara en stor aktör. Vill man inte det, då får man ändra och dela upp ägandet och säga att i så fall ska vi inte vara i Tyskland. Men det är inte någon ägare, vare sig den här eller under tidigare socialdemokratiska regeringar med miljöpartiskt inflytande, har inte sagt det. Men ditt råd till Angela Merkel är egentligen att öppna fler kärnkraftverk? Jag har stor respekt för att Angela Merkel reagerade på händelserna i Japan och fattade sitt beslut. Så måste det få vara. Men låt oss vara öppna med att det leder till ökad fossilbränsleanvändning i Tyskland. Det är stora diskussioner just nu i Tyskland om också väldigt stora kostnader som är förknippade med detta. Så att jag tror att de själva upplever att det här är en avvecklingsprocess som nu sätter stort tryck på konkurrenskraft, på vilka skattemedel som ska avsättas för att få fram ersättningsenergi. Tack för det. Tack så mycket.